Framtiden är full av möjligheter. Nu blir Banerporten Innovitaskolan Banerporten. Jag heter Lotta Johannesson och jag är rektor på Innovitaskolan Banerporten. Tillsammans med 27 andra skolor runt om i Sverige påbörjar vi nu en resa och blir en skola för framtidens behov. Vi kombinerar traditionell undervisning med moderna verktyg som ger våra barn och elever kompetenser för en föränderlig framtid. Vi har valt att kalla dessa kompetenser för Innovita Skills som har tre områden. Här får ditt barn utforska och labba inom olika framtidsteman, till exempel välmående i en digital tid. Här odlar vi barn och elevers entreprenörskap och de får planera, genomföra och utvärdera projekt på egen hand och tillsammans med andra. Inom Innovita skolan lär vi också våra barn och elever vikten av en balanserad vardag, där rörelse och avslappning blir en naturlig del av skoldagen. Har du frågor om Innovita skolan Banerporten är du varmt välkommen att höra av dig till mig eller till någon av mina kollegor. Välkommen till oss!